Ja, en sak jag ska säga innan jag suddar ut allt det här, det är att när man väl har byggt upp det här trädet, då är det en del saker som blir lättare att göra jämfört med att försöka stoppa in regler för det i grammatiken. Till exempel det här med datatyper, om det inte hade varit ett uttryck här med plus och minus, utan det här exemplet med deklaration av variabler. Och när man väl har byggt upp trädet här, då kan man hålla på och klättra upp och ner och traversera hur man vill. Till skillnad från att försöka jobba med, som man fick göra i det fallet med datatyper, ärda attribut. Och det kan vara en fördel att slippa det. Ja. När man väl har byggt upp sitt syntaxträd så kan man göra allting där. Man kan generera kod eller vad som helst. Det är lättare, många gånger i alla fall, än att göra det direkt i grammatiken. Och det är orsaken, kan man väl säga, till att vi uttaget plus om att bygga ett syntaxträd. Vi har ju sett att det går att göra saker direkt i grammatiken. Till exempel generera postningskod. Har du några frågor när jag suddar ut om det? Nej. Och det finns på webben om det här, som du vet. Hade vi tittat på hur man byggde träd för uttryck som while och if och sånt? Jag kommer inte ihåg. Vi kan köra det i alla fall. Inte så komplicerat. Vi har ju sett att till exempel 2 plus 3a blir ett syntaxträd som ser ut så här. Och har man en if-sats, if a är lika med b, i så fall x ska få värdet 2, i annat fall x ska få värdet 3. En sån, ja, då gör vi en if-sats. Eller vi översätter if-satsen till ett träd med en if-nod. Och den har då 3 barn, eller 3 stycken underträd. Villkoret, santgrenen och falskgrenen. Så att här har vi villkoret. Och precis som 2 plus 3 blir ett träd, så blir A jämförs lika med B. Det blir också ett träd. Där man kan jämföra och prata om där. A är lika med B. Det blir sant eller falskt. Och är det sant, ja, då ska man gå in i santgrenen som är en tilldelning. X tilldelas 2. Och nu ser ni att vi har 2. Vi skiljer på jämförelse och tilldelning här. I alla fall om det är falskt så går vi ner till 3. X lika med 3-grenen. Och har man en while-loop. While ett villkor vilket som helst utför en sats vilket som helst. Ja, det där blir ju en while loop. While loopen behöver ha 2 träder. Dels villkoret och dels satsen. Hur gör man då med flera satser efter varandra? Sats 1, semikolon, sats 2, semikolon, sats 3. Ja, man skulle kunna göra så att man gjorde en specialnod här som kan ha en hel rad med satser under sig. Men det kan vara enklare att kedja ihop det här som en lista. Säg att vi använder semikolon som nodtyp här. Då skulle man kunna göra något i den här stilen. Sats 1, sats 2, sats 3. Alltså sats 2 och sats 3 blir det där trädet. Vi kedjar ihop satserna med en semikolon-nod. Och sen kan vi kedja på sats 1 framför på det här viset. Det är ett av flera sätt att göra det. Så att vill man ha ett lite riktigt exempel, så while i är mindre än 7, gör i är lika med 2, i är lika med 3. Nu är det här semantiskt sett, vad det här betyder är ju helt vettlöst, men
bara för att göra syntaxen här så skulle det kunna bli något i den här stilen. While. Så länge som vi är mindre än 7 på det här viset. Och sen behöver vi inte ha någon special typ av hantering av klamrarna här, för att ungefär som parenteser när man sätter ihop vanliga uttryck med plus och minus så försvinner ju de i syntaxträd. Så här räcker det att göra så här. I tilldelas 2 följt av i tilldelas 3 på det här sättet. Precis som för vanliga uttryck, men även för andra konstruktioner i språket som if-satser och while-loopar och sånt. I samband med det så ska vi ta upp en annan sak här som man ibland har nytta av. En DAG. Och vad är då en DAG? Jo, det står för Directive Acyclic Graph. Alltså riktad, icke-cyklisk graf. Och vad är då det? Ja, det är nästan som ett träd, men grenarna kan växa ihop. Ni vet att en graf är ju någonting med noder och så har vi bågar som binder ihop dem på något sätt. Och den här grafen som jag ritat där, den är ju inte riktad för att jag har inga pilar här. Men om man sätter dit pilar på det här viset, då blir det en riktad graf. Och det här nu är en cyklisk graf, jag kan åka runt här. Ett träd, ja det är en riktad graf där man från en rotnod kan komma till ett antal andra. Det här är ett träd, nu har jag bara ritat det lite ovanligt. Nu är det här rotnoden och om jag flyttar ner den där och lägger den under så ser man att det är ett träd. Men det man inte får göra i ett träd, det är förstås dels att gå tillbaka. Då blir det ju cyklisk. Så får man inte göra i ett träd. Och man fick inte heller ha flera bågar eller flera vägar till samma nod. Det fick man inte heller. Men det är alltså det där som är tillåtet i en riktad icke-cyklisk graf. Så om det där är ett träd så daggen nu. Nu ritar jag nästan samma här, men nu fick jag ha att den där grenen växte ihop. Däremot fortfarande inga cykler. Vad i hela världen har varit för mycket av detta? Jo, tanken är att här kan man använda den för att bygga syntaxträd och återanvända delar av trädet. Om vi har det här lilla uttrycket A plus A gånger B minus C plus B minus C. Ja, där inser vi ju ganska snabbt att B minus C återkommer. Och ritar vi upp ett träd här nu. För detta.
Då blir det ju någonting i den här stilen. Jag ska se om jag får upp där. A. A plus. A plus. A gånger. Vi får se till om jag skriver fel. A plus A gånger B minus C plus B minus C. Jo, det där tror jag så. Gör jag nu en dag? Ja, då kan jag återanvända det här subgräddet. Och vid det så kan jag återanvända A också för att även om det bara är en variabel så är det ju samma subträd. Så då skulle vi kunna se ut så här. Plus. Plus. A. Gånger. Och sen här och så. För att göra det lite mindre fult. Så. Så drar jag ner den där. Och kanske nu så ska man rita pilar för att trädet är ju riktat. Det har pilar hela tiden här så att man ser att man kan bara gå från roten och neråt. Nu när det börjar bli lite grötigt här så kan det vara bra att vara explicit. Så! Så att det här betyder nu det att om jag använder daggar istället för träd för att rita upp syntaxträd så kan jag så återanvända det. Och vad har man för nytta av det egentligen? Det är ju förstås att det blir mindre data. När jag bygger upp mina pekare och strukturer här så är det en del som det blir mindre mängd data. Och i och med att det faktiskt bara finns B minus C på ett ställe, om jag gör optimeringar och genererar kod och vad det är härifrån, så kanske jag bara behöver ha med det sen en gång, bara göra det en gång. Inte bara att mängden data blir mindre, utan resultatet kan bli bättre också. Nu ska jag inte göra det på lapparna, men om man ville generera en sån här istället för ett syntaxträd, hur skulle man smidigast göra det? Ja, man kan helt enkelt göra så att m-kolumn, den funktionen, istället för att, som vi tänkte oss att vi skulle göra, allokera en ny strukt med mallen och stoppa i värdena, så kommer vi ihåg alla gamla noder som vi har skapat. Och sen när vi får ett nytt anrop till m-kolumn så börjar vi med att kolla bland de gamla noderna och se om har vi redan en sån nod som ser ut så. I så fall returnerar vi en pekare till den istället för att skapa en ny. Så i fallet med B minus C här, där andra anropet som ska göra minus nod med B minus C kommer, ja, då tittar den kolumn i sin lista, eller kanske en hashtabell för att se något snabbare. Och hittar den här finns ju redan den här. Och så returnerar den en pekare till den istället för en ny. Och ja, då får man ju den här effekten att jag får en pekare dit, till den gamla. Så att hyfsat enkelt så kan man alltså bygga daggar med samma program. Okay. Det vi ska titta på senare, och inte idag men senare, det är hur man kan evaluera, alltså köra kan man säga, årsträd eller syntaxträd. Och för att gå händelserna lite i förhör, vi kommer att ha en rekursiv funktion som man anropar. Om vi ska räkna ut värdet av det här, ja, det är ju värdet av det där plus värdet av det där. Så att vi kommer att anropa sig själv med de två subträden och sen plussa upp resultatet. Och så håller man på hela vägen ner tills man kommer antingen dit, eller ja, tills man kommer till en lövnod, och då hämtar man ju värdet på den variabeln och returnerar det som resultat.
resultat av hela uttrycket så får. Och är det inte ett enkelt uttryck utan en loop eller något sånt istället, då får man köra det. Och vi kommer också se hur man kan i lab 7 tror jag det är, generera kol från parsträdet. Så. Nu ska jag inte säga mer om att bygga parsträdet, utan det får ni göra på labben under 5-minutersvalet. Och så ska vi då titta lite grann på det här med runtime-omgivningen. Som vi egentligen ska börja med nästa gång. Men den här gången ska vi titta på några stycken begrepp då, så att det har vi gjort nästa gång. Och tanken är mest att vi ska prata samma språk när det kommer till den föreläsningen om runtime-omgivningen. Syns. Ja, några stycken termer här. En del är ju rätt självklart. Men procedur till exempel. När man pratar om procedurer i komparatorteknik så är det ju det som vi C och C++ kallar för funktion. Det är en kodsnutt som man kan anropa någon annanstans. Procedurdefinition sen. Vad är det? Jo, det är ju själva koden. I C så talar vi om funktionsdefinitioner till skillnad från funktionsdeklarationer. Funktionsdefinitionen, ja, det är där programkoden står, kroppen på funktionen. Procedurnamn, ja, det är ju bara vad den heter för någonting. Och då kan det egentligen vara lite komplicerat, för namnet behöver inte alltid vara samma sak som identifierar. Om man i en klass i C++ har en funktion, en medlemsfunktion som heter f, så kan man ju ha en annan funktion i en annan klass som också heter f. Och då ingår egentligen vilken klass det är, namnet. Men det bryr oss inte om. Men vi tänker oss namnet, det är funktionens namn. Kroppen på proceduren, ja, det är funktionskroppen i C. Proceduranrop. Ja, det är ju när det i koden står ett anrop. När det står sådär i programkoden, då är det ett anrop till proceduren F. Som skiljer sig lite från aktivering, som vi ska säga senare. Formella parametrar och aktuella parametrar. Ibland säger man argument respektive parametrar. Ja, vad är det? Jo, om det här är anropet så hade vi på ett annat ställe definitionen av proceduren, och i definitionen så står det någonting i stil med f int x int y, och sen kommer kroppen. Ja, tanken är då att skilja på 7 och x, där x är det vi kan kalla en formell parameter. Eller jag skulle vilja kalla den parameter bara för att det var den terminologin jag fick lära mig. Medan 7:an här är ett aktuellt eller bara argument. Och ni vet ju att x kommer att funka som en lokal variabel sen i funktionen. Det är bara att vi får ett startvärde här med 7. Okay. Aktivering, vad är det för något? Jo, det är när man kör programmet och programmet kommer till det här anropet och anropet faktiskt sker vid programkörningen. Så anropet är någonting som finns i programkoden som man kan titta på papper eller som kompilatorn kan titta på. Men aktivering är när det faktiskt händer sig på riktigt.
Så att anrop är relaterat till aktivering, men inte samma sak. Aktiveringspost. Vad är det? Jo, det är någonstans i minnet på datorn. Så när man gör en aktivering, när det här anropet sker till funktionen F, någonstans behöver man lägga den där variabeln X, den där variabeln Y. Och har jag en lokal variabel, låt oss kalla den Z då, inne i funktionen, så behöver man plats för den också. Det här är aktiveringsposten. Och den hamnar ju typiskt i moderna språk på stacken. Varje anrop ger en sån här stackpost eller aktiveringspost. Och denna stack, ja, det är det vi kallar kontrollstacken. För den, varje aktivering av en post, varje nytt anrop till en funktion, varje aktivering av en funktion ger då en aktiveringspost på stacken. Så genom att titta på stacken så kan man se vilka funktioner som har anropat vilka för att komma till det stället där det är just nu. Stackpekare, ja. Typiskt är det ju så att stacken är en plats i minnet. Och för varje ny post eller varje ny aktivering så skapar vi en reserverad plats genom att flytta något som vi kallar stackpekaren. Som är en variabel som anger adressen hur långt stacken har växt. Livstid, vad är det då? Ja, det är ju hur länge. Till exempel en variabel lever. Om jag har min variabel Z här, som är en lokal, vanlig lokal C-variabel i en funktion. Eller automatisk variabel kallas det enligt C-standarden. Vad har den för livstid? Och det är från att man anropar funktionen och aktiveringen sker tills vi ramlar ut ur funktionen. Vi returnerar från funktionen. Då försvinner den. Så att variabeln säkert finns bara medan vi kör funktionen. Den har alltså reserverad plats i minnet bara medan vi kör funktionen. Till skillnad från om jag har en variabel t som jag har deklarerat eller skapat, som vi brukar säga, en global variabel. Det vill säga utanför funktionen. Den ligger ju kvar där hela tiden. Den har en livstid som är likadant med hela tiden programmet körs. Och rekursiv funktion, det vet ni vad det är. Det är en funktion som anropar sig själv. Möjligen via någon annan, så att A anropar B som anropar A. Och det är fortfarande rekursivt. Kontrollträd. Ja, det är kontrollstacken med en tidsdimension, kan man säga. Om main anropar printf, ja, och sen printf kanske anropar någon intern funktion, x intern, ja, det där är ju en kontrollstack. Men sen när den är klar, printf är klar, och så anropar main f istället. Och F anropar printf, och sen returnerar den, och så anropar vi G, och G anropar något annat. Ja, nu ser ni att om jag behåller de gamla anropen, jag suddar inte ut det som låg på stacken, utan vi låter det ligga kvar, så går jag vidare åt sidan. Ja, då får jag ett träd som visar för kryssade ord. Scope. Som jag tror att räckvidd är det. Det man brukar tala om på svenska. Vad har en variabel för räckvidd? Ja, det är ju där den är, ska vi säga, åtkomlig i programmet. Om jag i en vanlig C-funktion har en massa kod och sen definierar en variabel mitt i, som man kan göra om man har hyfsat modern C-dialekt. Och var finns variabel x? Jo, det är ju här. Det är där den går att komma åt. Så om jag skriver x här, ja, då är det den variabeln. Om jag skriver x där, ja, då är det inte det x. Om det finns något x tillgängligt.
tar slut där. Ibland talar man också om synlighet. Om jag har en annan variabel som döljer den här variabeln i ett inre block eller något, då syns inte den här inre blocken, men räckvidden är fortfarande. Lokala och icke-lokala saker. I första hand är det lokala och icke-lokala namn man tar. Om vi tar vårat x här igen, och så tänker jag mig att jag har ett annat x där ute. Ja, här, när jag ska slå upp x, eller kompilatorn ska ta reda på vilket x är det jag menar, då är det ju det där x, det lokala x:et. Men här finns ju inget x lokalt i funktionen. Så då måste man gå ut utanför funktionen och leta efter x. Så att då är x ett icke-lokalt namn i det här på det här stället. Dataobjekt. Ja, med dataobjekt i det här sammanhanget så menar vi helt enkelt data som ligger någonstans i minnet. Det behöver inte ha någonting med objektorientering idag. Utan om variabeln x nu är ett heltal, så den här platsen i minnet där jag lägger en sjua, det kallar jag för dataobjekt. Omgivning, ja, det är omgivningen när programmet håller på och kör, så du kan ha lite olika betydelser, men låt oss säga att omgivning är de variabler som finns tillgängliga och de värden. Det är den omgivningen man kör. Och bildning av ett namn till en plats. Ja, det är ju när man talar om x här, eller talar om x i den här funktionen. Vad är det för x man menar? X är ju namnet på en plats i minnet. Och det kan vara olika på olika ställen. Till exempel här. X:et som jag refererar till där och x:et som jag refererar till där. Ja, det är olika platser i minnet. Och även i funktionerna, om det är en rekursiv funktion, då kan jag ha flera instanser av f körande samtidigt. Och då är det flera olika x som finns på olika platser i minnet. Jag vill bara gå igenom några termer som jag känner igen när vi tittar på omgivningen nästa gång. Vi ska titta på dels mer om aktiveringsposter och hur det anropas, hur aktiveringsposter skapas, och vi ska prata om minneshantering i programmet, minnet och inledan, och även sånt som automatiskt systems out of garbage collection. Jag tror vi väntar några av de sakerna till nästa gång. Frågor eller något? Då slutar vi för dem. Tack!